Ja, Sebastian, 0-0 mot Ljungskile, din första match på Gamla Ullevi. Hur känns det så här direkt efteråt? Det är väl blandade känslor skulle jag säga. Det känns som ett litet rån på poäng skulle jag säga. Vi ska ha 3 poäng i en sån här match tycker jag. Vi spelade riktigt bra i första. Alltså mycket bollinnehav. Sen det är väl det sista lilla som fattas liksom. Sista tredjedelen att vi liksom kommer till de här farliga chanserna. Men det är ändå stora hela liksom nöjd med spelet, men det är missnöjd med att vi inte får 3 poäng. Mm. Ni har hållit nollan båda matcherna här upp, efter uppehållet. Vad är det som gör att det känns så bra att spela Gais backlinje just nu? Nej, men det känns stabilt. Det är, jag och Danny på högerkanten, 2 nya spelare. Det kommer bra överens liksom. Det funkar bra tillsammans. Sen jag och Kalle också. Sen och Malcolm också, så det, nej, men det känns bra. Vad tror du det är som krävs att ni ska göra mål i en sån här match och vinna istället för bara få 1 poäng? Det är svårt att säga. Det gäller att liksom kombinera oss fram. Det är vårt spel. Vi gillar att ha bollen. Sen gäller det att spela tillräckligt snabbt och liksom, ja, ibland komma på inlägg, ibland komma igenom på mitten. Liksom. Det gäller att variera sig fram. Detta var din första match på Gamla Ullevi. Hur kändes det? Det kändes jättebra. Fantastiskt publikstöd. Många på plats, så det går inte att klaga på liksom. Det är en fantastisk plan också. Jag var faktiskt inte medveten om att det var så här bra plan på Ullevi, så det var riktigt kul att vara här och få spela första matchen. Se fram emot nästa redan. Jag säger lycka till nästa match och välkommen till klubben. Tack så mycket.